Charles, they don't have your account. Kommer att se ut på den här filmen som om det snöar, men det är dammet som yr. Runt hunden. Det är hunden, det är inte ostädat. Hunden som dammar. Den så, nu får du ta vad du vill ha för te här. Mm. Som sagt, du hittar ett skåp. Kom då! Vila! Vi har solen här, vet du.